Norges djupa hav har 3 stycken populära matfiskar. Torsk, sej och hälleflundra. Kilopriset skiljer sig ganska mycket mellan de här och frågan är om man verkligen kan känna skillnaden. Vi är med Catch fiskeresor uppe i Nordnorge på Camp Steinfjord och de har en egen kock och han ska tillaga de här 3 fiskarna med samma recept och sen ska vi gissa och se om vi kan känna skillnaden på dem och sen även säga vilka vi tycker är godast. Vi kommer även lägga i ett par enorma kräftburar för att se om vi kan få någon bonusfisk till käket. Men först låt oss se vad kocken tror om det hela. Nu har jag bara en fråga här till kocken Marcus. Tror du att du kan tillaga de här fiskarna utan att vi känner någon skillnad mellan dem? Det tror jag. Jag tror jag ska prova att planera dem till er så kan det gå att dölja. Frågan är ju bara om man vill dölja en hälleflundra smak. Men ja, det blir intressant alltså. Jag har ingen aning om det går eller inte. Ja, så hade det varit en mört eller brax, ja då hade det kanske inte varit så lätt att dölja, vad vet jag. Nu är det bara fiskarna som saknas. Kocken, han får sköta matlagningen så åker vi ut och fångar fiskarna och vi kommer att visa er hur vi rensar fiskarna. Men innan vi ger oss ut på det stora djupa norska havet så ska vi läsa ett par kommentarer. Fire Dragon Merhold tycker det är roligt att vi besöker ungdomar som gillar att fiska. Och jag är ju lärare själv och tycker också om att arbeta med ungdomar och det gör även Team Galant här. Så det är en viktig del av det vi gör faktiskt. Tack för kommentaren. Bananaborren, han skriver, kan ni lägga nät i en video? Och det ska vi ju ungefär göra i den här videon. Det är ju nät på de här enorma kräftburarna vi ska lägga i. Så jag hoppas att du blir nöjd med det här. Mycket nät. Edvin August, slutläs på kommentarer. Kocken står där inne, redo med sina vassa knivar och färska ingredienser och allt möjligt. Så vi måste ut och ta de där fiskarna nu. De finaste och godaste och de största fiskarna går lite längre ut från kampen. Så man måste vara lite mer, inte bara upp ett hav men en bra bit ut. Så här är det cirka mellan 30 till 60 meter. Så bara slänga ner stora jiggar för att fånga stora fiskar. Bara rakt ner på botten och vi är upp typ 10 meter och sen så rycka lite. Så vi kan få torsk, sej och hälleflundra. Fan, ingen lina kvar ju. Ja, jag får köra pelagiskt. Ja, jag skulle haft en tyngre skalle, jag får för mycket släp. Eller vi driver för fort helt enkelt. Om jag inte kommer pelagiska. Ja, pelagisk hugg! Säg! Säg! Det måste vara säg, det fan det tog vi ytan. Är det stor? Turbogris! Ja, det är matfisk! Ja, det här är säg. Jag lovar er. Fan, det bara klappar till under ytan på 50 meter. Jag har matsägen. Upp med han. August, är du med? Jag är med. Måste ta kanske kroken om vi ska ta matfisk här. Jag tror det var liksom pelagisk hugg ute mitt ute på börsen. Tobbe! När det släppte. Du hade hugg. Det känns som en perfekt matfisk i storlek. Ganska tung men inte för tung liksom. Det är bra, Edvin! Jävlar! Jävlar! Men dubbelhugg! Jävlar! Har du med? Och jävlar, stor! Stor torsk ju! Stor torsk! Dubbel måltid nu. Dubbelmåltid, det här kan bli 2 fiskar eller så är det samma art, vi vet inte. Men någonting är det. Jag är bara lite orolig att det ska bli trippelhugg. Åh nej, ja, då får vi klippa din lina eller Ja, mitt spöhög har ju gått av innan så. Ja. Jävlar, kommer min snart. Är det då? Hoppas på mat! Ja! Ja! En fin matfisk! Upp med den! Upp med den då! Upp med den då! Men hur ska vi ta den? Men bara upp med den! Upp med den, bara dra! Men upp med den! Du har August lina också. Och min lina där Jag fick med. August lina med. Nej! Konstigt att jag får fisk här. Så, din lina Ja. släppt. Perfekt mat, säger ju. Grymt, Edvin! Smällde pelagiskt där, härligt! Fixat maten här med, nu säger då. Jag säger ju det. Du säger mycket du. Och vad tog den på då? Jo, Photofish såklart. Photofish i Norge. Hooligan Junior här. Hur går det för dig då, Tobbe? Är det stor eller? Den är rätt så stor. Och jävlar! Hälle! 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 Det är en hälle! Det är en hälleflundra. August hjälper till att landa den. Jävlar, Tobbe! Nej! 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 Det släppte! Tobbe, vad gör du? Hälleflundra bara simmer ner i djupet igen. Nej! Nej! Hade maten nära där? Det var så nära. Jag bara ser hur filéerna bara simmar ner i djupet igen. Men det simmade in en filé i båten i alla fall med sig, så vi ska vara nöjda med det i alla fall. Men hälle ändå hälle, alltså den är svårare, den är klurigare, Tobbe. Ja. Du får inte tappa dem här ute. Det går inte liksom. Kicka dig snart.
det är typiskt. Vi kickar dig snart. August, ska vi kicka han eller? Ja, vi kickar han. Det är typiskt, men jag hoppas att jag kommer ta en stor torsk istället. Det var ju synd. Ja, men jag säger i alla fall att sägen är fixad. Den är check. Ja, det är bra att du säger det. Du vet jag. Jag skriver ner. Nej! Ja. Det hade jag med. Ja! Där! Ja, visst nu! Har du en? Ja! Har du en av alla i båten med? Av alla i båten så har jag. Vad är det då? Ja, vi får se. Från på botten alltså. Men upp med den då! Det är inte världens största, men det är mat kanske. Ska se. Hoppas att jag har torsken här nu. Det hade ju varit fint, så vi har den till middagen här nu. Om man ser maten i ögonen så blir man ju hungrig liksom. Måste ta den, kom igen nu, var torsk. Det ser inte jättestor ut, eller? Nej, det är ingen gris, men... Nej, vad är det här då? Vad det minsta jag sett! Alltså, världens minsta utländska lake. Lubb alltså. Hur kunde den ens vilja ha den här lilla, eller stora jiggen för den liksom? Det är konstiga fiskar alltså. Nej, den är för liten för att äta, så det går inte. Ja, vi slänger i igen. Det verkar vara en del fisk här. Tobbe har också haft hugg nu och ja, det kan vara hett nu. Så bara ner med igen. Det var ju kul där Tobbe, det börjar bra. Det gör det. Bara synd att du tappar den där, men jag tror nog att det kan nog flytta på med lite matfisk nu. Det hoppas vi på. Jävlar! Stor. Är det större? På en stor torsk nu tror jag. Eller en monsterlubb, jag vet inte. Men det är fan ingen liten fisk. Spöberg! Det kommer upp här, det är en jättebra mattorsk. Superbra alltså. Det är den här storleken man vill ha. Vi levererar ju nu Tobbe. Det går snabbt här i vinden. Ja. Ja då. Det blir nog fina filéer på den här saken. Stort huvud hade den med. Det är perfekt matfisk. Du fiskar lite större beten. Inget monsterbete, men ändå. Det blir mat. Nu har vi alla. Nej, vi saknar hälleflundra, men de andra fiskarna har vi. Så det kan inte bli bättre. Vi har fått tips om att det finns några kräftburar här borta och ja, vi har ju det här i blodet med kräftfiske, så vi ska väl kanske kolla vad vi kan få med dem. Ja, jag har ingen aning om vad som händer om man slänger i en stor kräftbur här uppe i Nordnorge, så ja, vi får väl se, kanske blir det någon god matfisk eller någonting. Ja, vi testar. Ja, vi går. Den som testar den får se. Det här blir intressant att se hur det här fungerar. Det är ju inte några små kräftburar här inte. Stort tankar också, den kan man typ döda någon med. Åh, det var nära ögat. Alltså de här är ju stora ju. Det är ju så här, det är ju inte liksom, det här är ju typ vanlig kräftbur och de är ju, ja, det är ju så här mellan ögonen på dem alltså. Det är ju dubbelvåning också. Jäklar! Vilken stort as! Det kommer in vad som helst där i. Haj, blåval. Jag tror inte att det är en slump att den står bredvid den här lyftkranen här. Men alltså jag tror så här, mina fingrar är redan uppkyttade efter massa så här, fiskar och krokar och revar och rep och allting. Så att vi måste ha såna här riktiga slaktjobbarhandskar, vet, som man har när man fiskar ute på riktigt havsfiske. Så jag tror Tobbe att vi får leta efter riktiga handskar så vi kan bära det här och hantera fisken och det, eller hur? Ja, det låter som en bra plan när du ska bli yrkesfiskare här och lägga nät och burar och sånt, så vi får hitta det. Team Galant goes yrkesfiske. Är det tungt? Ja, helvete! Är det kräftfiske? Det går måste gå runt där och skulle fast en massa saker, August. Helvete vad tungt! Alltså, Är det? fy fan! Här kommer vi med matningen och det är ju inte småbete man använder här, utan det är allt slaktrens som vi har haft sedan vi har fiskat upp massa mat här. Är du taggad, August? Hur många lubbar och hur många krabbor tror du vi kommer få? Jag tror typ att jag kommer spy av den här lukten av rutten fisk, men ja, vi kommer säkert få en del, det tror jag. Kör vi ankaret till att börja med. Löper linan ut här. Duktig, August, det känns som du gjort det här innan. Mina fingrar kommer inte bli uppköttade nu. Vi har handskar. Ja. I med första. I med första. Snyggt. Det här blir så spännande som något. Lite som julafton. Är du med? Nästa smak här, Tobbe. Tobbe, du får vara med här. Jag med.
Duktig du är, August alltså. Det känns som att du borde byta karriär från lärare till yrkesfiskare. Ja, men Deadliest Catch, vet du det? Programmet skulle man ju vara med i nu. Jag bara mata på med lina här. Det är ju som att man aldrig har gjort det förr. Eller, ja, det har jag aldrig. Som att man inte har gjort annat än det här. Det är 5 stycken burar och det här är den sista. Är du beredd? Är du beredd, August? Ja. 1, 2, 3. Akta foten nu. Fan, är det nästan att du åker ner också här? Den här vill man inte få en foten nu. För då åker man i alltså. Då flyger man i. Så Tobbe, dra ett varv runt foten nu. Vad vill du? Jag kommer få världens största hällefrunde på mig. Det är inget litet ankare här. Det är inget ankare. Nej, men inga små flöten. Det är flöten då. Det är ju inte till möppmeter precis det där inte. Nej. Rejäla bollar ska det vara. Så, men vi är klara, August. Ja. Bra kämpat. High five, low five. En dag senare så är det min tur att ha de här yrkesfiskehandskarna på mig. För nu ska kräftburarna upp, de småländska små kräftburarna. Ja, det blir spännande. Vi har hört att de kan vara rätt tunga att få upp. Så vi får se det och vi klarar det ens. Alltså, jag vet inte. Det kanske blir... Vi kanske åker i typ, jag vet inte. Vad tror du? Vi får se om vi ens klarar det. Jag tror inte att du klarar det i alla fall, August. Nej, jag tror att jag kan ändå klara det, men... Du är ju typ 12 år också. Nu åker vi ut och tar upp de här grisburarna. Känner mig som en riktig sån här angelfiskare nu. Eller ja, angelfiskare, men yrkesfiskare i alla fall. Så här, upp med den, så här, ta upp buren då. Jag är redo med björn på huvudet och den här i högsta hugg. Och den här, den har man för att fånga upp de här hummertinoflötena med. Jag tror du skulle säga fånga upp mig, typ, för det är nästan det du gör. Ja. Lägg ner den här. Ja, det är nu man gör det. Det stora lyftet här. Om man inte klarar första försöket så är man inte invigd. Kom igen nu då. Det är bra, August. Du fick kulorna. Jäklar. Inga små det här flöten. August, du imponerar både igår och idag, så du borde liksom bli en sån här yrkesfiskare. Jag ska sadla om från Team Galant till yrkesfiske. Team Yrkesgalant ska det heta. Fy fan, alltså jag tycker att det är tungt redan nu, August. Tycker inte du det? Är det tungt? Jag tror inte vi har lyft dem från botten här. Jag är lite trött i armen redan, August. Så här, även att jag inte gör något, jag bara matar ju på August dagligen här. Ändå bra att de är lite äldre här framme får jobba någon gång. August kan behöva lite träning, tror jag. Det kommer nu! Kommer det nu? Det kommer nu! Är det något där? Nej. Ser du någon fisk då? Hjälp fick vi! Ja! Bra! Vi fick sjögräs bara. Bara Nej. kelp och sjögräs. Det var därför det var så lätt. August, varför la vi dem här? Ja, vi kunde väl dina kräftställen eller? Hoppas på bättre lycka på nästa bur här. Annars har vi gjort bort oss. Kom igen, August. Kämpa lite. Edvin står ju bara och matar på lite lina där liksom. Jag ser den. När man ser någonting i Norge under vattnet då är det 10 meter kvar. Jag tror det kan vara något här. Jag tror det är något. Ja, jag tror det med. Jajamän! Ja! Ja! Kolla! Första fångsten redan här. En liten sjöstjärna. Ja, alltid något. Är det Hitta Nemo här eller? En stor abborre. Eller vad fan är det? Ja, det blev lite fångst där i alla fall. 2 stycken rödspettor. Inte så små ändå, fast inte stora. Men det är ju liksom kul att få dem i nät så här. Så det är kanske ännu roligare, men kul att se vad som kommer upp. Lite små för matfiskar, så vi tar och släpper i dem här istället. Än så länge lite besviken. Jag trodde ju det här skulle vara en catch and cook-film typ. Men än så länge är det catch and release-film. Men vi får se, vi har 3 tinor kvar här nu. Nästa bur, upp med han, August. Men nu är det ju typ en haj i eller någonting. En kungskrabba kanske. Kolla, måsarna skrattar ju åt oss. För inte få någonting. De bara... Ta in August, jag orkar inte mer. Det drar ju inte ens. Jo, det gör jag. Kameran. Det kan inte bara vara någon stor bus här i. Det är catch här i alla fall. En jätteliten gullig liten rödspetta i alla fall. Det blev ingen monsterkrabba än, men de är ju söta och fina. Ja. Hej då! Mycket spettor där. En lite fin spettekaka. Men lite för liten för att äta den med, så den får åka hem. Oj! Han hoppade ju så här upp med huvudet. Surfing. Det blir pannkakor till lunch. Det här var en besvikelse. Små pannkakor blir det till lunch här. Det blir liksom inte mer än så.
Och nu säga kissar den också. jag skulle säga att det snarare blir plättar alltså. Alltså August, ser ut som du spelar typ ett boyband nu för frisyr. Jag spelar i ett deathband nu känner jag. Han spelar Deadliest Catch-band nu. Så nej, den här plätten får åka i igen. Men vi kanske inte ska vara yrkesfiskare ändå. Jag tror vi får mer fisk om vi spinnfiskar vanligt sportfiske. Vet du. Så det här är inget för oss tror jag inte. Alltså vi får ta bonusfiska på spö istället. Det är det vi brukar göra. Där lyckas vi i alla fall. Men det var kul det här. Ja, det är nu det gäller. Bonusfisken, det måste ju bara upp. Det måste hugga där. Oj! Vad fan var det? Det var så plask där, men det var... Oj! Vad fan? Delfiner! Va? Delfiner! Jo! Delfiner! Åh jävlar! Det är tumlargrisar ju! Det är tumlare! Tumlare, det är tumlare! Tumlare! Det är torktumlare! De kommer hit! De kommer hit! Vi såg ett stim här i ytan med torktumlare, alltså små så här valar eller delfiner eller vad det är. De bara kom så här upp överallt. Ashäftigt, jag har aldrig sett det innan i hela mitt liv. Så det var första gången liksom. Vi har ändå varit här nu ett par gånger ute på havet och så får man se det här. Det är ju, ja, det är häftigt att vara här i Norge alltså. Man kan se så mycket spännande saker. Ja! Jag vevade upp. Jag var på väg upp och hade vevat ganska mycket. Då bara bang! Ja, där är Edvin! Jag med! Var du med? Jag med! Dubbelgris! Dubbelhund! Men upp med den då! Ja. Den är större eller? Den är fin, ja. Ja! Jag har en torsk! Nej! Vad är det? Det är ingen torsk. Du är med! Du fick med lubb! Ingen torsk, men vi fick dubbellubb. Och jag vet inte, men vi kanske ska prova att äta en lubb. Ja, det kan väl gå, eller vad tror du, Toffe? Vi fick ju ingenting i hummertiderna som var matnyttigt så att säga. Så jag tänker, kan vi köra ett wildcard då och köra med en sån här liten lubb? Min var lite för liten kanske, men August var ju ändå hyfsad ju. Den här är ju ändå en matsize på. Och vi lovade ju en överraskning kanske ändå när vi la i de där tinorna. Men här har vi kanske överraskningen då, en lubb. Så vi kör mat på den här då. Jag har ändå hört rykten att det skulle kunna vara en bra matfisk och August, de är så busiga med så den där blir bra till mat där. Jag släpper i min. Norska havet alltså, det ger oss det vi behöver här. Man blir ju väldigt glad. Vi fortsätter en stund till nu, men vi har de arterna vi behöver förutom hälleflundan då. Det kommer få en torsk som väger 11,1. Gärna. Jag vill ha större. Jag vill fan få nytt PB. Jag tror jag har på ungefär 15. Ja! Stort jävel som fan! Jävlar! Åh helvete vad stor! Den är stor som f***. Det är asstor! Alltså på riktigt! Det är fan monsterfisk! Drog in så här lite basväder nu. Lite dimma och mulet. Och jävlar vilken gris jag har på nu! Det här är stor som f***, vad det nu är för någonting. Är det det? Ja! Alltså det här är riktigt stor. Du snackar precis om att du vill ha nytt PB. Ja, jag snackade om att jag ville ha en torsk på typ över 18-20 där. Och det, ja, alltså, jag vet ju inte hur de känns, men... Ja, det är ju bra början alltså. Vi har haft struggle här nu ett tag med småfisk liksom. Nu är det den biggest liksom. Edvin, kom igen nu. Om vi tar den här fisken till blindtestet blir vi nog mätta i alla fall. I typ 1 år kanske framöver. Nu är den snäll. Men i början där kunde inte hålla skiten. Den bara drog, alltså jag hade typ maxbroms och den tog lina. Då vet man att det är en stor jäkla fisk. Tänk om det är en hälleflund, jag tror inte det. För den busar inte så mycket, den är bara enormt tung. Det är därför jag tror att det är nytt PB på torsk här. Jag är nästan svettig nu. Innan frös jag och nu är jag nästan svettig. Det talar jag om lite hur tungt det är att dra upp de här fiskarna. Nu kommer han här och den är stor. En torsk. Men tung! Helvete! Det är ingen liten torsk. Bara stort jäkla huvud på de här busarna. Ja, det fick jag kämpa med. Det var inget nytt PB som jag ville ha där, men den tog giggen. Det gjorde den. Fasen vilka torskar det finns här alltså. Det är helt otroligt. Man är så taggad nu på att få ett sånt sjukt spögung liksom. Det finns ju ännu större än det där liksom. Dubbelt så stora finns det. Ja, jag är nöjd med den här fisken i alla fall. Och det är liksom, ja, det kanske är något på gång nu. Kommit in i ett stort stim här. Vi får se.
Och jag har den! Stor jävel! Det här är sop. Det här är sop. Nu har vi börjat få på lite stora fiskar här ute. Det är kul, inte bara de där minisarna. Det här ser tjock ut, Edvin. Åh jäklar, det är stor! Åh jäklar! Oh! Nu är man trött efter man tagit upp en sån där tjockis. Ja! Det här väger det lite, Edvin. Titta på den. Det här är stor tosk. Det är sån här man vill ha. Alltid så kul att fånga dem. Det här är varför jag gillar att åka till Norge. Det är när man får fighta en sån här lilla. Påsen är nästan ihopknuten. Vi har bara den där platta fisken kvar. Men jag har en bättre plan för att fånga den. Här ute tappar jag bara precis vid båten. Och det ska jag inte göra med nästa fisk som hugger på. Välkomna allesammans till slaktborden. Och jag har radat upp 3 stycken fiskar här. Sej, torsk och lubb. Och det bästa med dem är att du kan rensa dem på ungefär exakt samma sätt. Än att lubben, den kan du om du vill flå. Men det tycker jag bara tar onödigt mycket tid. Och när jag rensar fisk så är jag effektiv. Kan inte den som gör dem få ut allra mest av köttet. Men ändå tillräckligt mycket för att det ska bli en väldigt bra filé. Så jag lägger undan den här lubben och sejen, så tar vi börjar och rensa tosken. På den här tosken så kommer vi få ut 2 stycken filéer, en på varje sida. Och då tycker jag om att börja och skära ett jack här snett inåt vid huvudet. Tills man kommer mot ryggraden och inte kan skära mer. Och sen gör jag ett snitt här nere, snett inåt mot huvudet också. Och sen kommer jag bara följa tills jag kommer till ryggraden. Då vinklar jag kniven lite mer horisontalt. Jag skrapar jäms med ryggraden och får med så mycket kött som jag bara kan. Tills man kommer ungefär till rumpan. Då känner man att det börjar bli lite avigt. Då tar jag bara snurra på tosken. Och sen tar jag bara och följer här och gör långa men små knivdrag. Och hela tiden trycker mot ryggraden här. Så att man får med så mycket kött som möjligt. Ända upp till huvudjacket som jag gjorde där nere. Och de här tosken är faktiskt ganska lätta att rensa. Och nu bara vinklar jag upp den här filén. Och sen så skär jag, försöker få ut filén från själva bröstbenen. Och skär bort den här vid revbenen eller vad det heter, jag vet inte riktigt. Och sen bara ta upp filén och skär loss den från brenen där. Så har vi en fin filé här som vi ska fixa till lite. Gör man exakt likadant på andra sidan. Tar jag den här filén, lägger den med skinnsidan ner mot bordet. Och sen så långt bak som jag möjligt kan tar jag tag med fingret och sen så skär jag snett in. Och sen så följer jag bara så här, trycker kniven ganska hårt snett neråt mot bordet. Och bara skär och drar i skinnet och försöker få med så mycket skinn eller så mycket kött som möjligt. Och typ inget skinn. Så, titta vilken fin, inget kött kvar alls. Och fin täckning på den tosken. Men den kan vi slänga undan för den här vill jag inte äta. På den här filén så har vi en stjärtbit och en ryggfilébit. Och då känner man här, jäms med där ryggraden var, är det inga mer ben. Så då kan man skära av. Där så har den 100% benfri rumpbit. Superfin. Och här har vi ryggfilébiten. Och det är lite ben, om man känner här så sitter en benrad där. Och man kan ju pilla bort benen och dra bort med en tång eller någonting. Men det har man inte tid med när man är uppe. Då vill man bara in och lägga sig så man kan åka ut och fiska så tidigt som möjligt. Så här skär jag bara bort den biten. Så har den 100% fin benfri ryggbit. Den här sejen, den gör det exakt likadant med den där tosken. Så det bästa är, kan du filea torsk så kan du filea sej också. Så snett in här jäms med bröstfenan. Och sen så bara göra exakt som jag gjorde på tosken. Här har vi ryggbiten av lubben och det känns väldigt, väldigt så här mjuk och häftig. Det här, ja, det blir spännande att smaka det här, det kan jag lätt säga. Men nu har vi fileat alla 3 stycken och ja, det är väl inget annat att göra än att försöka fånga hälleflundran också.
Nu ska vi fiska den lite klurigare fisken hälleflundra, och med det så ska vi ha våra gäddsaker, och det här tror jag nog att det är det roligaste fisket som jag har gjort här uppe i Norge, och använda så här ganska kralliga gäddspön och sen så bara spinnfiska dem på grunt vatten, och de hugger som blir, alltså det får jag liksom sådär drömmar om. Jag vill bara känna sånt hugg rakt in i ryggraden. Jag håller helt med dig, Tobbe. För att inte tala om rusningarna som de här monstren från botten gör alltså. Det är helt sjukt. Så det här är vi taggade för nu. Jag känner riktigt hur det luktar stekt hälleflundra i mycket smör. Det enda som saknas nu då, det är fisken, men den ska snart upp. Och då tänker jag att hälleflundror, jag tror att de äter mycket lubb. Så jag har satt på en sån här nättelaken som ser lite lubbaktig ut med en sån här fin tail. Så den tror jag på extra åt. Till skillnad från torsken och sejen som vi helst fiskar mycket längre ut för att få dem större, så finns det fina hälleflundror i den här miljön vi är i nu, som är typ en skärgård. Påminner om en jättestor sjö eller på kusten i Sverige ungefär. Men skillnaden är att det är höga, gigantiska berg runt om och djupa fjordar. Det där var en bra faktaruta av August, mycket info där. Men jag börjar nu. Det här är ungefär exakt som att fiska gädda hemma. Förutom att det är lite tyngre skallar då. Men vi fiskar inte så djupt faktiskt. Så här grynner 5 meter ner till 20 meter kanske. Bara fiska snabbt. Ja, nu bröt jag någon spö där, men det, sånt får man ta ibland när man ska få hälleflundor. Ja, jag känner mig taggad. Det här ska bli så spännande. Jag bara känner stort jäkla hugg snart. Det tror jag vi kommer göra. Se hett ut. Fan, det gäller ju att hålla koll så det inte kommer någon sån här jävla laggosvägg bakom och bara wow! Oh, jag har ett nej! Ja! Där är den! Ja. Jag såg den! Jag såg den, Tobbe, du hade ju en! Ner med den! Jörka, fimpa, jag bara eller... kände hur... Åh jävlar, kolla på lodet! Kolla! Det står det! Tobbe! Helvete, Tobbe! Jävlar vad inte har! Hjälp mig! Hjälp mig! Hällekroken! Jävlar vad den här! Jäkla Tobbe! Hällekrok, August! Hällekrok! Den är här! Är du beredd? Jag är beredd. Pressar jag då? Tar den? Nej, ta inte linan! Ta inte linan på den, August. För det sitter inte bra. Så du kommer ut ta ut den. Riktar den lite ibland, du vet. Tar den? Ja, snyggt! Jag satt den. Det var ingen Kenneth-landning det där. Det är bra ju. Härligt, August! Jajamän. Ja, den. Men den måste vara 80 cm för att ta upp dem. Men jag tror den kan nog vara där. Ja, jag tror det På gränsen. Kan vara, ja. Så det kan vara vår matflundra här. Ja, vi får kolla snabbt. Nej! Fan, dina byxor! Jag vill inte ha hål i dem. Fram med måttstocken här. Vi måste se hur lång den är. Om den är lovlig. Det är det. Den är lovlig. Ja, det är Ja. lovligt. Det är 85. 85-86 typ. 85 är den. Ja, jag känner mig nöjd alltså. Tobbe fixar biffen. Fast här Tobbe fixar fisken istället. Som en trollkarl bara fixa fisken. Tobbe trollar fram hälleflundorna helt plötsligt. Åker in i en asohet vik och bara får fisken. Nej, den var ashet, jag vet. Så. Ja. Har du sett någon finare fisk, Edvin? Titta bara på munnen på dem. Det är liksom jättesnygg. Inte ens deras mamma tycker de är snygga. Om inte du vore dens mamma, då tror jag att du hade gjort det. Men jag tycker att vi tar väl fortsätta fiska så att vi kan få någon till matfisk. Det är för kul för att sluta nu. Än är jag inte hungrig. Känns gött att vara igång. När man får första sådär, då vet man att man har hittat ett bra område. Så nu är det bara större som gäller. Man kan ju inte bärga sig, det kan ju bli hur stora som helst den där. Jag hade lite tvivel på Tobbes ställe. Han hade tagit oss fram till här. Men nu har jag bevisat att det faktiskt funkade. Så att han får väl vara kvar i båten då. Det är egentligen jättekonstigt att man står så här och kastar med stora jiggar och efter plattfiskar. Det är askumt egentligen. Ja, kolla! Det tog padd! Helvete! Den svalde padden! Den var stor, den svalde ju nättel. Alltså den tog Tobbes drag. Såg du det, Tobbe? Den bet av en bit från den. Helvete! Den är där på botten. Den är efter din, tror jag. Tror jag också. Den är på botten där. Bara ser en stor hälleflundra komma och klippa den här stjärten alltså. Kunde inte klippt ut 10 cm längre upp så den kom på kroken. Nej, det där var så himla häftigt och den var inte liten heller. Men typiskt att den skulle... den där hade jag gärna velat ha. Men där man blir skakig när man ser en sån stor fisk komma och bara klippa betet. Fast den här gången klippte den bara stjärten då, men ändå. Klippte betet fast på fel ställe. Ja, typiskt, men
Det är på G i alla fall. Där, jag har den! Jag har den! Ja, den är stor! Jävlar! Helvete, den här är en stor jävel! Jag har stor på, August! Ja. Det här bara... Fan vad den slet i! Är det? Åh jäklar Tobbe! Hur fan vad den sticker! Tobbe, det är din dag idag! Lyckan har vänt! Det här är fin, kan jag säga lätt! Helvete Tobbe! Inget dåligt spö där heller. Nej, det här är kralligt. Nu är jag nervös. Fy fasen Tobbe! Jag skakben! Jävlar. Jävlar! Helvete! Det är inga små headshakes. Nej. Du tar den här, August. Vi får se. Alltså, det går inte att vara uppe alltså. Dammit alltså. Den bara står. Det är sjukböjare. Galen ju. Larr! Vilka headshakes! Fy fan alltså. Det är det här vi kom hit för. Det är det här vi kom hit för. Men, Alltså, det går ju inte att få upp den. Helvete! stark alltså. Ja, det är kul. Det här är... Ja, vi har kämpat hårt och... Åh! Jävlar, han dör ju där borta ju. Shit, alltså den sticker. Tobbe, hur går det? Det är svårt. Alltså, vad ska man göra? Jag pumpar på, men det är inte lätt alltså. Man känner att det är stora headgung. Headgung, det var Headgung, ja. Jag är redo i alla fall, tror jag. Fast jag vet inte, det där har jag ju gjort för det här. Krokkannet på gång eller? Var med på att det blir angla Hälleflundra nu. Alltså, Redan fy fan. köttade fingrarna. Tobbe, hur gör? Alltså det har ju... Hur... Får du ens in någon lina? Nej, jag får inte in någon lina. Bara står. Fy fan. Det är en kralligt spö också. Ja, det är ett rejält spö det där. Alltså, det där är inte liten. Det kan det inte vara alltså. Är du trött? Ja, jag är så jävla trött. Men jag undrar hur långt ner den är alltså. Det går inte att pressa upp. Fan, du flyger hit Det snart. går inte att pressa upp den alltså. Allvarligt. Vad fan är det? Ja. Ta i lite då, Tobbe, för fan. Det där är väl inget. Det är bara du där liksom. Ta Alltså, i lite det nu. går inte. Ja, han är klen. Han är ju där. Kom igen nu, Tobbe, kämpa! Ja. Nu kommer den! Nu kommer den. Jävlar! Den är fin! Fin. Den är fin! August. Ja. Ta den. Åh helvete vad stor! Tobbe! Nu får du att leka med. Han kommer vilja gå ner igen. Nej då. Jo, det vill han. Jo. Nej. Tobbe! Kolla! Åh jäklar! Ja, det här är... August, är du beredd? Jag är beredd. Men den är ner på botten typ. Ska jag dyka ner och hämta den eller någonting? Är det du ber mig om, eller? Nu kommer han! Helvete vilket as till Hälleflundra. Och mina ben darrar, jag är kall och fingrarna och jag vet inte vad. Men det är så här, man adrenalinet bara pumpar. Det här är PB på Hälleflundra, helt klart. Den här är nog lite stor för en matfisk. Den får typ max vara 130 cm för det ska vara bra. Så vi får mäta hur lång den är. Jag vill också se hur lång mitt PB är, såklart. 142 cm Hälleflundra. Det är inte varje dag man drar upp en sån liten fisk. Den är stor! En sån stor fisk då. Det här är... Fan, jag gjorde hela min resa alltså. Den här måste du få en fin bild på innan du släpper tillbaka den. Helt klart. Titta fisken alltså, vilken gris! Redig gris! Åh fy fan August, tack för hovningen eller krokningen. Ja, det behövde så stor hov och det skulle lovas. Ja, det här är en riktigt dum fisk för mig. PB på Hälleflundra, 142. Dags att slänga i den här. Bara i med den. Fan! Ja. Nu simmar jag iväg. Grattis Ja, Tobbe! grattis! Sen var du värd faktiskt sen förra gången när vi var här och du brände en stor. Fan, tänk om jag tappat den, då hade jag ju skrikit så det hade hörts överallt. Ja, det hade du nog.
Ja, grattis! Härligt! Tack. Slam-five eller något där. Vi har ju slämmat lite du och jag. Alltså slämmat med fisken. Ja. Det är på grund av sådana där fiskar som kommer hit med Catch fiskeresor för att fånga. Alltså det simmar sådana till fiskar här. Och nu äntligen så fick jag en jättefin och jag är så nöjd. Ja, alltså en sån där fisk väger 30-40 kilo och att ta en sån på spinnutrustning är ju helt magiskt. Jag har med fått göra det ett par gånger och Edvin med och nu var det Tobbes tur att få ta ett as. Stopp, stopp, stopp. Nu är sommaren över och man får äntligen börja tänka på julen. Precis som förra året så har vi en Kanal Gratis julkalender som är full med grymma och exklusiva grejer utvalda av oss. Och i en av kalendrarna så finns det även en guldbiljett där du och en kompis får en hel fiskedag med Team Galant. Förboka din kalender på länken i beskrivningen. Välkommen tillbaka till Slaktboa. Nu är det Hälleflundans tur att åka på rensbordet här och bli uppköttad. Jag är inte något proffs på det här, jag har inte gjort det så många gånger men ändå liksom köttat upp ett par stycken. Så jag tror det kan bli filé i alla fall. Den här då Tobbe, det är perfekt matfisk här, 85 cm. Kan det bli lite kött på den. När vi tog upp den här hälleflundran så sa vi att minimåttet var 80 cm, men de har höjt i år till 84. Men den här var ju 85, så där hade vi lite flyt där. Det gäller att kolla upp det där innan man börjar fiska egentligen. Vad som är så bra med såna här plattfiskar när man rensar dem, det är att det är inte bara 2 filéer som på en vanlig fisk, utan det är 4 filéer. Det är 2 på ovansidan här och sen 2 på under fisken. Så man får ut väldigt mycket kött på dem. Det är typ bara kött på en sån här fisk. Då börjar vi skära ett snitt längs ryggraden på fisken. I mitten här är det en liten linje, en sträng här. Den kan man börja skära i. Det spelar ingen roll riktigt exakt var, men måste ju börja någonstans. Sen bara följer man den här linjen ända ner tills det tar stopp med kniven in i ryggraden här. Så är det bara fortsätta uppåt och följa den här linjen. Det är inte lätt där. Det krävs lite träning. Det var ju ett år sedan jag rensade en sån här busa. Sen skär jag ut med nacken här framåt upp mot huvudet för att få ut själva filén här. Så tror jag. Där fick jag nog ut det mesta. Sen börjar knepen här, vad man har för knep för att få ut den här filén. Då går man in med kniven och försöker känna efter själva ryggraden här. Då ska man försöka skära av filén från alla ben. Eller bara jobba med kniven så här längs med benet. Tänk om vi hade tagit upp Tobbes stora hälleflundra, så då hade vi fått använda vinkelslip eller typ någon hyvel eller någonting för att få bort filén tror jag. Det hade varit för stor. Nu har jag skurit loss filén här ganska bra. Då kan man köra igenom kniven här, de är ganska sega i skinnet. Kommer man ut på nedsidan och då skär man loss själva köttet. Så det är bättre än jag trodde faktiskt. Så säger vi alltid när vi filerar fisk. Det sa jag till gäddan också, Edvin. Ja, men jag var inte så dålig som jag trodde jag var typ. Här ser man fisken nu. Det var lite in till ryggraden här som jag missade då. Men förutom det här lilla som jag missade så är det väldigt, så här ska det låta. Det är nära benen liksom. Och så här stor blev filén. Mycket kött där. Jag skulle tippa på att det är kanske så här 1 kilo på den här bara. 1,5 kilo nästan. Hälleflundra är ju en väldigt fin fisk då, så man brukar inte göra så mycket så här grytor av den och sånt där, utan man kanske grillar den, steker den och då vill man behålla skinnet för att hålla ihop själva fisken här. Så vi behåller skinnet på de här fina filéerna. Men om man skulle vilja ta bort skinnet på den här, då är det bara att göra likadant som på en torsk eller en annan havsfisk. Det bara skära ut med skinnet och få bort köttet. Så här ser fisken ut nu efter jag har tagit ut filéerna. Och den väger ingenting. Alltså jag vet inte vad det kan väga. Innan var den ganska tung och nu är det bara den här lilla... Ja, det är verkligen en plattfisk. Det kan man ju inte säga annat. Nu är det mycket fiskar här. Men Tobbe han har nollställt vågen där borta. Så vi ska se hur mycket kilo kött vi fick ut på bara den här lilla hälleflundran. 0,0 står det här nu. Åh jäklar. Det är inte lite heller. Alltså kolla. Det är ändå 3,4 kilo kött på den fisken. 85 cm. Det är bara muskler i hälleflundran. Det är därför de är så starka. Och Tobbe får träningsverk av att slita upp de här stora. Hade jag köpt det här i affären så hade jag fått betala ungefär 1700 kronor. Så mycket kostar hälleflundra. Så det är verkligen lyxfisk där. Så nu är det dags att paketera in dem, frysa in dem så vi kan ta hem dem och sen ger vi en liten bit till kocken. Vi har ju sett att våran kock har börjat här nu lite grann. Men vad är det för någonting du ska göra med vår fisk idag? Tar upp filén, eller en bit fisk, vänder den i mjöl. Lägger den i ägg. Och vänder i pankost. Får vi en fin liten
friterbar fiskbit. Ja, det där var inte så svårt, det borde jag fixa hemma. Och salta och peppra innan då är viktigt här antar jag. Ja. Det där låter ju riktigt grymt och frågan är om man döljer smakerna bra här nu. Men det låter gott i alla fall, så det här ser vi fram emot. Jag ser här att du har hällt upp lite majonnäs här i en skål. Vad är det du ska göra för att dölja våra smaker mer här för något? Jag tror vi behöver ha lite sås till den friterade fisken. Crème fraîche, majonnäs, salt, peppar, chili, lime. Håll det enkelt. Jag vet ju en av oss som inte kommer kunna äta det här då. Edvin? Ja, chili. Blir lite orolig här. Det är ju inte min starka sida. Det vet ju ni i det här laget. Är det inte din starka sida? Vad kul du är. Vad jag förstår nu så är det dags för själva friteringen. Och det här blir ju extra spännande att se. Oj, vad det ryker gött här och bubblar alltså. Friterat är aldrig fel. Det blir nog riktigt gött det här va, eller? Och nyttigt. Och nyttigt, framförallt väldigt nyttigt. Trots att kocken försöker att dölja smakerna så tror jag att jag kommer känna skillnaden. Alltså. Det är min förhoppning. Alltså. Jag tror hälleflundran är godast, men det är bara liksom vad man har hört. Den är ju dyrast, så ja, kanske att den är godast också, men man vet ju aldrig. Hur länge ska det vara i här nu i fritösen då? Ja, det är enkelt. Tills den är klar. Ja, men den är klar då? Nu. Ja, men det är bra. Ja, det ser ut att vara klart här nu, så vi beger oss till bordet helt enkelt och ja, kör igång testet. Här är det nu 4 olika former på tallrikarna och bara kocken vet vilken form som tillhör vilken fisk. Så det här ska bli intressant. Jag tror ju precis som August att hälleflundran kommer vara godast, men ja, det är väl upp till bevis nu. Jag börjar med den här rektangulära tallriken. Sägen kan vara så här lite så här, vet du, annan färg, så jag tar inte titta på det. Det var jättegott. Jag känner inte igen den här smaken. Och jag har aldrig ätit lubb innan så jag gissar på lubb på första. Men jag fortsätter att äta, får vi se. Runda tallriken. Det var helt annat på den första. Den här var mer, inte lika fast utan lite mer mjuk i köttet, om man kan säga så. Jättesvårt, jag säger torsk på den. Tredje nu. De smakar verkligen helt olika, det gör de. Men jag kan inte säga vilken som är vilken. Den här tror jag säg. Jag tror den säg, för vi åt en säg-gratäng för typ 2 dagar sedan och den smakar lite som den här. Sista. Smakar ganska mycket som den första gör den. Jag tror att jag ändrar mig. Första är lubb, nummer 2 är hälleflundra, nummer 3 är säg och nummer 4 är torsk. Nästa man till drabbning är jag och det här är ju inget morotstest så jag är ju lite osäker på hur jag kommer avgöra detta. Och jag tänker lite som Tobbe, att jag skippar såsen nu i början när det är provsmakning. Sen kommer jag ta massa sås. Men ja, vi börjar väl med den här längst bort till höger för mig då. Tar vi en liten bit här. Gott. Lite liksom typ fastare på något vis. Jag har inget att jämföra med än, men jag säger lubb på den här så länge. Jag grundar inte det på så mycket, men jag säger det som nästa. Nummer 2 här. Ganska likt alltså. Jag har liksom väldigt svårt att känna skillnad. Kanske en torsk ändå. Jag chansar på torsk. Jag har typ inget att gå på, men jag kör på torsk. Så har vi nummer 3. Också jättelik. Skitsvårt att säga. Jag säger väl säg på den. Lubb, torsk, säg. Och då ska ju sista vara hälle nu då. Men jag kör hälleflundra på sista faktiskt. Jag är nöjd. Jag säger alltså lubb, torsk, säg och hälle. Siste man och prova fisken här och jag måste säga att de ser extremt lika ut allihopa så det går verkligen inte urskilja någonting på hur de ser ut. Men jag tar väl och börjar. Jag har inga bestick som de andra, men jag kör lite mer så här. Ja, jag bara kör. Oj. Ta till halsen lite där. Ja, jag tror det är torsk. Jag tror den första är torsk. Jag tycker jag känner igen smaken ändå. Nummer 2 här. Här ser spännande ut.
Lika. Väldigt lika. Oroväckande lika. Jag tror att hälleflundra på 2:an där. Nummer 3. Ja, lite annorlunda smak. Kan vara sig. Men det är liksom, det är grova gissningar här. Jag vet ju inte. De är så lika och alla är jättegoda. Men det får nog bli sig på den ändå. Sista smakprovet här. Då måste ju det här vara lubb då enligt mina beräkningar. Kan vara lubb. Ja, alltså jag har inte ätit lubb. Så jag vet inte, men det här var svårt. Det var extremt svårt. Jag får säga lubb på den. Det enda som återstår nu, det är ju att hämta kocken och höra resultatet. Då så, är det dags för dig att berätta här nu vad det var du lagade till här. Först hade vi hälleflundra. Sen hade vi lubb, sej och torsk. Aha. Ja, det var ju... Jag hade rätt på en i alla fall. En hade jag rätt på, sejen hade jag rätt på faktiskt. Men annars var det helt fel. Jag valde hälleflundra sist och du sa att den var... Det var torsk. Det var torska. Och den valde jag som 2:a. Så vi har ett resultat. Alla vi 3 gissade rätt på sejen, men Tobbe Torsk, han tog torsken också med sina smaklökar. Resultatet är alltså då att Tobbe fick 2 poäng och jag och Edvin fick varsitt. Det här var ju spännande. Det betyder alltså att har man Tobbes smaklökar då får man betala lite mer för att få bra mat. Men har man Edvin och August smaklökar då kan de likväl typ fritera en mört eller någonting. Vi känner inte skillnad då ju. Jag är förvånad över hur svårt det faktiskt var att känna skillnad på de här fiskarna. Men den som jag tyckte var godast, det var lubben. Och du kunde inte tro att den var godast av alla. Så det blir väl att ta upp några lubbar. Enda problemet är att de var ganska svåra att rensa. Jag hade jättesvårt att avgöra vilken jag tycker var godast. Så jag säger alla 3, lubben, torsken och hälleflundran, kommer på delad första plats faktiskt. Är ni sugna på att få en lika bra upplevelse som vi hade här uppe så kan ni boka era resa med Catch fiskeresor upp till Camp Steinfjord. Mer information hittar ni på deras hemsida. Jag håller med August där. Jag tror att alla förutom Sejen, de kommer på första plats för mig. Men vill ni vinna 2000 kronor i Photofish, då ska ni kommentera vilka 3 fiskarter vi ska göra det här testet på nästa gång vi gör en sån här video. Ha det bra allihopa, så hörs vi. Tja!